Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI! Maxat med träning och energi! Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Stena Recycling. Assembling. Och Eldialog. Ja, då ska ni vara hjärtligt välkomna igen till lougen på KMT och äh, Glimt sport äh, sporteftermiddag här. Och, äh, nästa gäst är Andreas Johansson, äh, klubbansvarig kan vi kalla dig, Karlstad bollklubb. Ja, låter alldeles utmärkt det. Karlstad bollklubb, klassisk klubb här i stan. Så är det ju, 100 år om ja, 2023. Så att, äh, det är en klassisk klubb, många som associerar mycket med Karlstad bollklubb. Mm. Det finns ett stort intresse runt oss. Mm, det var den när jag växte upp, då var KBK då på den tiden. Men om vi går tillbaka den här säsongen här då. Ni, nu, det, har ju varit en, det har ju hörts lite grann från KBK och Karlstad då att eh, satsningen var igång, och ni, men ni lyckades inte gå upp förra året. Men det här året har det gått lite bättre. Mm. Ja, vi tänkte väl till där eh, någonstans att eh, någonstans gör vi, gör vi inte riktigt rätt. Så vi gjorde ganska stora justeringar både när man byggde trupp, eh, tränare, organisation och eh, ja, det gav ju väldigt bra. Vi fick, vi fick till det riktigt bra. Mm, ja, många spelare som har fram här också. Det, det finns både ett bredd och en djup i truppen. för att spela Division 2 som ni gjorde? Mm, ja, vi hade ju Paul som tränare där. Han var väldigt duktig på att utveckla individer och sen när Kral kom dit med mer grupp en lite rakare spel, det tror vi den mixen gjorde nog att det blev riktigt bra tror jag. Mm. Sen så vet jag att du jobbar ju med en massa andra sätt, grejer för att få Skövsta bollklubb på kartan. Du kan väl berätta lite mm. ungdomssida och så det berättar du tänker? Ja. ja, men det är väl lite så här att förr så tror jag att man har tänkt mycket A-lag när det gäller KBK. Och så har man glömt bort alla andra delar som är så otroligt viktiga i en förening. Ungdomar, eh, det är ju vår framtid. Det är ju de vi vill eh, ska ta över eh, och då har vi tänkt så här att vi måste, vi måste tänka nytt där. Eh, och så tänker vi så här istället att vi ska ta fram bra medmänniskor och kan de sen bli bra fotbollsspelare, ja då, har vi vår, då är vi väldigt nöjda. Men i grund och botten så ska man se tillbaka på sin tid i KBK som någonting som är riktigt bra, som man är nöjd med, som har skapat den här personen. Och kan vi bygga det så tror vi att fler och fler kommer spela fotboll, bredden kommer bli större, vilket borde öka sannolikheten för att toppen också blir större. Så att, och då handlar det om att bygga trygga miljöer. Det handlar om att få in glädje, lek tidigt, men inte avsluta det så snabbt utan fortsätta med det där lite grann. Det handlar om att utbilda föräldrar och att ha stöttande istället för pressande. För vi vet att 50 procent av alla ungdomar som slutar spela fotboll de gör det innan de är 11 år och den största anledningen till det är föräldrar. Så att där har vi, där har vi den biten, men sen så finns det ett an, en annan viktig bit. Vi ligger på Våxnäs. Eh, samhällsengagemanget eh, vill vi också ta, eh, så därför har vi startat upp nattfotboll. Då spelar man fotboll eh, klockan 21 till klockan 00 på fredagskvällarna. Eh, och det, det, det är också viktigt att man får med allt. Vi ska vara en klubb för alla. Vi kollar på om vi kan ha någon, få in damfotboll. Vi kollar om, eh, om det finns möjlighet att eh, få in lite andra bitar också. var en klubb för alla. Jag såg faktiskt förut här innan jag satt mig här att eh, Manchester United skulle förmota ett damlag nu i fotboll. Man går mer och mer mot det. För i, i tiden så, så, så knoppar man av dam från herrverksamheten. Nu är det helt tvärtom. Nu, men kolla Djurgården som du säger United Tottenham, Paris Saint-Germain, alltså Arsenal, alla har erbjuder något för alla och dit måste vi också. Mm. Vad va, va långt är ni i processen då som du ser det? Ju, du har ju precis startat det här. Mm. Ja, jag har ju varit anställd ett år här nu och då är det är klart att det kommer ta tid. Damfotboll är ju någonting som vi vill, jag ska inte säga damfotboll, jag ska säga fotboll för tjejer egentligen, det är ju naturligtvis fotboll. Mm. Det ska vi, vi... Vi kanske kan hitta något samarbete med någon eller att vi ska erbjuda från våra egna led alltså att man börjar när man är 6, 7, 8 och man, man fortsätter att, att ha den verksamheten. Men, men vi kollar på massa olika grejer. Men det här är i slutändan någonting som ska gynna A-laget också förstås? Men det ska gynna hela föreningen och det ska gynna eh, alla i, i Karlstad. Vi ska ju vara för alla liksom. Inte bara killar mellan 7 och 35, utan för alla. Mm. Om vi tittar på laget här nu då, då, det är ju på väg här in i en ny säsong och det är ju eh, division 1 som gäller igen här då. Det kommer ju bli derby i stan också. Vad, hur tycker du truppen ser ut? Just nu så har vi väl 14 spelare klara ungefär och det är väl ganska bra vid den här tiden av året. Vi har fått behålla i princip alla de viktiga spelarna som har varit med i en startell om man säger så. Då. Vi har ju tappat lite spelare, sådana som har varit inte riktigt ordinarie, som inte riktigt har lyckats. Och det är ju ganska naturligt att de spelarna kanske försvinner med tanke på att de inte fått den speltiden de vill ha. Eh, vi har ju gjort ett otroligt bra nyförvärv, i Sarkovic. Eh, och det kommer några kille. till. Vad oh, sa du? Karlstadkille. Ja, Karlstadkille. Eh, alltså vi kan inte få en bättre, en ruggigt bra kille på och utanför planen. Så att en förebild för våra ungdomar. Eh, mm. så att, och sen, ja ah, men det ser bra ut men det, det kommer nog, det kommer komma lite till här kommer nu framöver. Truppen, ni är så 14 klara nu, vad kommer truppen landa på? 24-25 spelare ungefär. Och hur sätter ni målsättning, målsättning och tre första eller vad, vad känner du? Nej. Spänner det bågen eller? Nej det gör vi inte riktigt utan eh, vi har ju en, en, en vision av att spela Superettan 2023. Eh, så att för oss här. På ett jubileum där då? Ja, jubileum. Det, det, det hade ju varit alldeles fantastiskt och det, det är ju så vi jobbar åt. Det är den målsättningen vi har. Men jag vill inte säga att vi ska vara topp tre som nykomlingar utan det är nog mer ett, ett stabilt lag i division 1. Mm. Jag hörde ju redan gång att när ni hade det här laget som ni hade förra året i division 2, att det var nästan så bra så det skulle kunna vinna division 1, sa initierade då, men det är ju alltid det där med att skruva ihop det också. Mm. Ja men med tanke på... Men ni bättre en gång också nu då? Vad sa du? Ändå bättrar ni det? och värva till några nya och ja, så nu kommer så det ytterligare lite spets. Så är det och... men nu möter man det är nya lag, mycket resor. Alltså det är mycket som ska klaffa för att man ska ta det där, för det är ett steg mellan tvåan och ettan, självklart är det det. Men jag tror, jag tror precis som du sa, vi var nog ett division 1-lag i en division 2-serie. Nu när vi kommer upp i, i division 1 så kollar man, kollar man vad man har för pengar att röra sig med, för pengar styr ju ganska mycket. Så, mm. så är vi just nu på den på lägre halvan. Vi har väl en omsättning runt fem. Medelomsättningen i division 1-klubb är 6 miljoner. Så att, och ska man gå upp så handlar det om 9-10 miljoner så att det är klart att vi har ett stort jobb framför oss. Det är ju satsning det här som är reell om vi säger så, känner ni att jag eh, har lättare att få ut spelare då ni har haft förut? Det är klart, pengen avgör lite grann men det, om det blir lite positivt i en klubb så brukar det rulla med samma. Vi märker att som division 1-klubb är vi mycket, mycket mer attraktiv som, som förening eller ja, än vad vi var i division 2. Det är mm. många som hör av sig till oss. Jo jag det... tänker också för att ni har varit ett lag som har värva spelare och sådär mm. och det sprider sig ju fort. Det sprider sig och det tror jag också, det kan vara en av anledningarna också, men det är klart att nu är vi en av de 60 bästa klubbarna i Sverige och ja, jag tror att det är många som säkerligen vill spela i Karlstad VK. Och visst, vi har det ryktet att vi kan värva lite och att det finns lite, lite pengar och har alltid funnits, men återigen, nu är vi på den nedre regionen. I tvåan så, då hade vi en budget som var bra mycket högre än alla andra. Men nu är, vi på, nu är vi på samma nivå som de flesta. Om vi tittar på 2019 då för att du ska känna dig nöjd med de här olika projekten som du har. Hur vill du att det ska se ut då, Säg framåt september-oktober? Oj! Det är en stor grej. Ja, alltså om man kollar på inte bara på det idrottsliga, kollar vi på, på nattfotbollen då som är vårt integrationsprojekt då ska vi börja på ett nytt arbete där men det är ju någonting som slutar nu redan i mars då, och då hoppas vi att vi har kunnat locka en tusen ungdomar till oss som har fått chansen att vara med och spela och fått lära sig om det, om det svenska samhället. För det är inte bara att spela fotboll här, utan där utan det är att komma in i samhället och få, få verktyg för att, för att vara en del i samhället. Så det hoppas vi har gett eko i näringslivet och att man pratar nattfotboll i Karlstad. Både bland företag men ute på stan, att KBK gör något riktigt bra för samhället. Kollar vi på, eh, på idrotten och sporten så är det väl klart att eh, det hade varit eh, fantastiskt bra att och, och ligga med i mitten av tabellen där och vara va, va klara. Det var för större... mitten där. Du är en nöjd mitten där? Ja, det vill jag nog säga. Första året vill eh, vi nog. Inte se och lära, men vi, vi vill veta att vi är ett stabilt division 1-lag som, som då vet vad som krävs år två och tre kanske. Det har ju varit tidigare här att, nu pratar vi superettan, skulle det vara superettan redan till nästa säsong eller två säsonger utan lugn lugn bygger lite mer här då, eller? Ja men som jag sa innan där, det, det krävs ungefär 10 miljoner för att vinna den serien och vi har en omsättning på 5. Det innebär att vi måste göra oss väldigt attraktiva för näringslivet som känner att fan, KBK är ett bra alternativ att gå med i som, som näring, som företagare eller som företag. Så att, och det bygger vi inte på ett år utan det måste vi fortsätta med att bygga varumärke. Mm. Ni är med nu på lite högre nivå att många och Vart kommer ni spela hemmamatcherna nästa år? Eh, det kommer att vara på Tingvalla. Eh, men det kommer också vara några matcher som kommer att spelas på Boxnäs. Varför är ni på bägge ställena? I och med att Tingvalla delas av flera lag och under våren så är det så att Crusaders kommer spela väldigt mycket matcher där. Och det kommer vara ganska mycket arrangemang där så att vi kommer, inte ha, vi kommer inte ha tider där helt enkelt och sen så måste gräsmattan vila sig. På hösten däremot så är det ju ingen amerikansk fotboll så då kommer vi nog spela de mesta, mesta av matcherna. Där. Har du sett något matchprogram än? För jag menar, att de flesta i Karlstad kanske ritar, ritar i Karlstad United mot Karlstad bollklubb till exempel. Har du det datumet? Nej, det här datumet har jag inte. Jag vet inte om det har kommit än. Jag tror inte det har kommit. Jag borde ha sett det då. Men det är klart att det är en, ett derby som vi hoppas ska ge lite eko där. Ja, både ge lite eko för Karlstadfotbollen och att det ändå kan komma en kan, två, tre, fyra tusen hade det varit otroligt roligt om vi kunde fylla Tingvalla med. Det var ett tag sedan det var där riktigt hårt på fotbollen mm. i Karlstad. Jag, jag känner ändå att det kan vara någonting som är på gång. Jag tror att många ser fram emot det fotbollsderbyt. Men det är upp till oss också att göra oss attraktiva och att göra fotbollen attraktiv. Vi kan inte bara lita på att ja, nu ska vi spela här, nu hoppas vi att det kommer lite folk, utan det gäller att jobba för det. Och det tror jag att man missar lite grann. Det är viktigt. Det är otroligt viktigt. Mm. Andreas Johansson, Jonasson, Karlstads bollklubb, klubbansvarig, stort tack för att du tog dig tid! Det tack så mycket! Och till er andra där, ni följer väl Glimt naturligtvis via, via tvn men även via sociala medier, Facebook, Instagram och uh, ha en fortsatt bra dag! Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, Maxat med träning och energi! Ruums maskin. vi tar hand om era fastigheter. Stena Recycling. Assemblin. Och Eldialog.